Klappa. Då så John, då kan du förklara vart vi är på väg. Vi är på väg till Brunkulla för att åka kvast. Jaha. Nej, vi ska till Bydalen och åka utförs. Det är det vi har tänkt i alla fall. Hur länge sedan var det du åkte sist? Mellan 2014 och... Nej, 2013, 2015 där skulle jag gissa på. Som jag åkte utförs sist. Så hur tror du att det kommer gå? Ja, det kommer gå som det går. Okay. Första åket lär väl inte vara speciellt roligt, men efter det så lär jag väl komma. Det är som att cykla. Så åka slalom. Ja. Har man gjort det en gång och lärt sig, då kan man det. Okej. Ja, det återstår att se. I bilen också nu är det är Micke som kör faktiskt. Och sen har vi Christian där som faktiskt åkte förra veckan. Sa vi vart vi skulle? Bydalen. Nej, men då blir nästa klipp från backen eller när vi närmar oss. Och så får vi se hur det går. Det kommer gå bra. Ja, då är vi uppe i backen. Vad är det som händer? Vad är det som... John, hur är det? Ja, inte bra alls. Kan du ta oss igenom det här? Nej, men jag kom halvvägs upp i liften. Börjar bli yr. Synen börjar försvinna lite lätt. Skakbenen. Jag har ingen aning. Hur känns det nu då? Nu känns det bättre, men jag vet inte hur det är sen när jag ska börja åka igen. Okej. Sådär. Då är vi klara. Ja, det är vi. Är vi nöjda? Ja, jag är väldigt nöjd. Jag överlevde dagen. Det här är vad vi har sett hela dagen. Ja, precis allting. Ja. Förutom moln. Ja. Så kul dag. Ja, fantastiskt. Det här gör vi om. Det gör vi om. Ja, det tycker jag. Vi gör tummen upp på det här och nu är det dags att åka hem. Ja. Tack.